Hej! Vi förstår nog alla att just nu så har vården enorma logistikproblem. Det handlar kanske om att veta var en viss säng står, var en rullstol finns eller var en viss maskin just för stunden står i en större byggnad. Med hjälp av såna här sensorer som bygger på Bluetooth-teknik så kan man snabbt positionera olika typer av tillgångar i en byggnad. Infrastrukturen bygger vi snabbt upp med hjälp av batteridrivna sensorer. Som referens så finns det redan idag stora vårdinstanser som har jobbat med den här typen av tekniken i andra länder med framgång. Om du eller din organisation behöver hjälp med att effektivisera var olika tillgångar finns i till exempel en vårdmiljö, så hör av dig till oss på 08 659 4300. Ska vi göra vårt bästa för att hjälpa dig med en effektiv lösning. Tack!